Jag sålde bromsarna, jag behöver inte dem. Inte det. Jag ska ha en sexa. Ja, jag ska. Det går så jävla mycket. Bara tynger ner bilen, för fan. Mitt i dem. Nej, den passar inte riktigt. Ska jag verkligen ha den? Det var inte den. Nej, här var det. Den ska... Nej. En sån ska det vara, fast en sexa. Fyra på den. Sjuva på den. Är det... Det är bra med den? Ja, vänta. Då hittar vi rätt. Ja. Jag har fixat det. Den ska vara precis på samma sätt. Ja, han sålde, så då är det Danne. Och om du ska spela resource-kort så är det passa då. Mm, nej, jag passar. Det passar. Jag kommer köra en fueling station på 5. Så. Jag somnade jag. Jag tar en inkomst på 30. Ni hade passat båda två, eller? Mm. Vad ska man ha pengar på till? Jag kommer spela en driver, för jag har inga kvar. Så då blir det ju ett i petrol och en arm guard för dangern där. Så ett i petrol. Mm. Vänta, ska jag... Svarta. Jag kör dit. Kostar mig en petrol. Min security guard. Dealar with Leonet. Var den en sån... Nej, det var den inte. Nej. Jävlar, den kostar 6 nu då? Nej, 4. Var det inte dubbelt så mycket? 1, 2, 3, 4. För den. Kör vidare. Kostar mig en fuel att köra in. Jag går ner på 0. Åker tillbaka till närmaste stad. Delivera mitt paket. Få 30 francs. Fan, vi grummar på snod redan. Vi levererar en tid. Plockar upp det paketet. Och den staden var värd ett kort. Och det var väl min tur. Jävla tur. Är du klar? Då tar vi en kartografer. Kollar lite på vad vi har framför oss. Stäng. Det är nu han mappar. Fuck. Vänta. Jag kanske inte gör så. Du måste ju bara lägga den där, en där, en där. Nej, jag kan gå ut härifrån. Ja, men du måste bara lägga den där, en där, en där. Ja, det är klart. Jag ska börja den där. Du måste lägga någon. Jag tänker åka den här rundan. Förstår du? Då är du vinner ner lite grann här. Fan vad störigt. Du måste shut the fuck up. Jag tänker inte slåsa så jävla mycket bensin, det kan jag säga. Sen, om jag skulle vilja sen använda denna här, kan du gå vidare från den då? Mm. Så länge det är en straight line som du kan explora.
till dig. Så att du får ju fortsätta på. Mm. Den skulle ju även kunna gå så då, så att säga. Ja, eller så då. Så. En, två blir det, va? Nu kan jag ta därifrån så. Ja, det blir ju samma sak som därifrån dit ändå. Mm. Ja, så. Yes. Så att jag, du kan fylla dem. Ja, ja, vad fan ska jag säga? Vi gör så. Den jävla skitkarren där, alltså. Du hade passat där, va? Mm. Eller vänta, ska jag åka ändå? Vänta. Ja, fan. Fan. Ja. Jävla bensin, alltså. Du hade ju en upgrade, du kunde köpt en större tank. Ja, men jag slösade alla mina pengar då ju. Jävla bensinskit, ska jag ta det? Ska jag ta det? Tycker du jag ska ta det? Kör på. Nej, jag har så jävla lite bensin. För det är den svarta där, så kostar den en extra. Jag har bara 4, jag vet, men jag kan ju skita i den om jag tänker som jag vill. Har en full tank. Ja. Jävla bensin är fan dyrt, vet du. Vänta om du kommer in i nästa stad. Det kostar det 4 om jag ska köra hit. Fan vad dyrt. Vet du, om du lägger det här så blir det mindre bränsle, som att den kostar mer bränsle. Men jag ska inte åka då. Jag tror han kommer använda sin sista för att explora kusten där. Mm. Jag vill inte slösa 3 bensin, alltså. Men jag. Mm. Då är det jag. Kommer explora på. Kommer du så? Hoppas det. De två kändes bra. Plus i bensin. Lite jävla cylinder i varför. Fy fan vilket svin. Är du klar sen? Mm, ja, det var min action. Det var din action. Ja, ah, blev det en jobbig innan staden där? Nej, det tycker jag inte. Vi har så här. Jag kör. Du kör. Jag kör dit. 3 petrol. 1, 2, 3. Svindyrt. Så jag kör dit. Då måste jag stanna. Kostar 1. Ja. Och en chassi. En chassi. Eller en motor. Ja. En och det kan man då använda mekanik för att fixa. Ja, det kan du ju laga sen med en mekaniker. Jag har här så kan jag göra som en action då. Ja. Fan, jag har passat allihop då. Ja, det är tillbaka till mig och jag har passat. Där med min mekanik och en part. Mm. Du kunde ju köpa mer reservdelar, men du var ju full. Ja. Då ser du igen. Ja, då kan jag ju ta ett kort igen. Kan jag få så trädet? Nej, det var... Jag drog ett kort träd. Ja. Men om jag har fler gröna kort på handen, kan jag spela det? Ja, det ska du. Det är ju en action. Ja, du har ju inte passat. Nej. Jag spelar ju den. Jag har 3 kort, bara 2. Oh. En sån här damme... Han är bytt ett plats där. Långa. Och... jag kan ju insta spela på min runda, det är ju helt okej, eller? Ja, om det är sån blicks på så är det ju... Det får vara min runda, ja. Så att jag fyller på. Och det kan du ju även spela på Dannes tur om du vill, så är det ju... Ja. Den är ju alltid... Vad fan gör denna? Va? Får du något till denna? Får du något kort undrade? Ja. Leadership, dra 4, lägg 2. Ja, en sån jag har. Mm, det var den. Nej, inte samma då. Då har vi Tony i den jäveln. Och Danne den jäveln. Done.
Två parts. Vad har du emot mig? Tony är precis bredvid. Nej, jag vet. Skit i han. Ska du försvara dig? Nej, lägg han på nollan så får han ju tippa. Ja, det blev nollan där nu, eller? Mm. Den... Va? Hade jag bara två? Jag tänkte... Men den andra kan du lägga på nollan så har han ju... Ja, det finns ju bara ett. Vad händer då? Då får han ju flippat. Han kan ju inte köra vidare tills han har reparerat. Så att det blir ju hans första prioritet. Men jag kan ta en dag och en dag. Mm. Så då blir ju hans första... Jag tappar han i lasten, så är det. Ja, det... Men hans första prio nu blir att laga sin bil för att komma vidare. Mm. För du ser han är där ute på savannen med... Yes. Mm-hmm. Tråkigt, eller? Tråkigt. Och det är ju fortfarande... Ja. Ska... Är du nöjd där eller? Ja, kanske också. Jag ska komma ihåg detta. Då ska vi se hur turnorden blev nu. Danny är ju där. Fullt av mig. Fullt av Filip. Fullt av Måns. Så då är det ju 20 till ledaren och 10 till andra platsen. Jag räknar att man leder. Jag tar en 10 där. Och då blir ju turnorden... Ensam. Nej, jag först. För han blir ju och sen Måns. Ja. Så ska det ju bli denna. Så att då kommer korten. Spare part. Jerry can. Spare part. Jerry can. Jerry can. Toolbox. 3 spare parts. Och jag börjar då. Nej, sista spelaren. Ja, det är jag. Ja, just. Du är första spelaren. Jag tror han hade velat vara toolboxen där. Oj. Filip? Ja, vi tar lite med sin då. Du får ju ta ett till också. För du... Nej, det är ju Måns som är sista spännaren. Så du tar ju en till, ja. Så det... Jag måste ju... Mm. Nej, jag ska ta först. Jag spelar ju den då direkt när jag går ner till ett. Så får jag en fjol. Mm. Och sen så måste jag ju slänga den. Eller jag får välja vilket jag ska slänga. Jag slänger den. Det är frågan vad jag ska göra. Då blev det en spare part in me. Och då hade jag en hand limit på 3. Då är det planning phase med gubbar. Jävlar. Ja, kör ju på ner på.
Är alla klara? Ja. Pan. Jag ska bara säga att jag är klar med hela vägen. Mål nu, den här vannan. Du menar att du skulle bara burnat genom unknown territory och allt? Jag tar flygplan. Vi har stött på de, vad tänkte jag säga, microclimate trials några gånger, men ingen village än så länge. Om man har ett bensin, och så att jag har ett bensin kvar när jag kommer hit. Jag har ett bensin, så går jag in där och blir nollad. Mm. Men då får jag ändå stanna i den stan när jag väl blir nollad. Är det så? Ja, det är så jag gjorde. Jag är ju på noll bensin precis när jag körde in i staden. Ja. Så du kan rulla in på... Inte vad jag ska göra så, va? Men du kan rulla in på ångarna. Du kan inte... Du får inte få bensinstopp här ute bara. Det hade varit kul om det fanns något sabotörkort som typ Siphon Fuel eller något. Ja. Så att någon... Ja, du åker tillbaks. Mm. Fast det hade väl blivit game-breaking. Ja, det hade nog det. Ja, men så. Då kör vi. Jag tänkte att... Ja. Och då blev det ju Måns som kör först. Mm. Fan, vad sådana som är där, jävlar. Mm. Jag har bunkrat upp med security guards nu, vet du, han. Ja, jag undrar, det är nästan... Alla de här vilda skiftnycklarna som hoppar in i motorn här ute på savannen. Mm. Jag tankar på lite. Mm. Kör du med el då? Är det elbil? Oj. Vänta, nu fuskar han ju. Så stod de ju inte. Kan vi få ingen slags replay på den? Ja, han väntar till alla revealat, sen knockar han över sina grupper och fixar till dem. Den gamla. Ja. Den gamla, ja. Sådär. Hade det varit 1969 års schackmästerskap, ja, så hade det ju blivit sköttum. Mm, precis. Men då ska vi vilja se. Då tuffar jag på där då. Tjuff. Då kostar det mig en. Ja, aktiverar min mina då. Och så kostar det en security guard eller två damage. Och så var det ju en drive action, en meeple också. Mm. Ska du köra vidare? Ja, tuffar vi in i det. Då kostar det en fuel och så var det stopp. Ska vi köra att man måste tillbaka hela vägen också? Och sen, Men det finns sån typ scenario passport, då kan det vara typ, du kan ju köra från vilket håll du vill, men så kan det ju vara typ via, så att alla måste typ tagga. Eller om det var typ alla måste köra genom en blå stad i alla fall och få den typ. Mm. Ja, tankar. Det skulle du gjort. Nej, han har en sån. Jaha, det var de. Jaha. Jag tankar upp först. Drog du ett kort när du körde in i stan? Nej. Då var det jag. Jag kommer... Jag kommer att plocka upp den först. Smart move. Jag är på noll, så det kostar mig... Det kostar mig ungefär 70 frank att tanka. Mm. Det är så det går när man spenderar alla resurser på själva förhandlar. Som en bitter här. Som min action så kommer jag spela en mekanik och en toolbox. Så det är tre. Så. Ja. Tankar också ut i savannen då. Dubbelt så dyrt. Som min action så tänker jag åka. Nu kör vi. Nu kör vi in där. Jävla tonig. Wait. Då är det två petrol till att börja med. Mm-hmm. Så är det två... En security guard, ja. Mm. Om du vill undvika. Mm-hmm.
Och så är det två engine mechanic. Vad hade hänt om man inte undvikit då? Vad förstås? Inget särskilt, eller? Om du hade vad? Om jag väljer att inte... Det är två additional damage. Två skada. Mm. Så att då hade det gett fyra mechanical damage när jag tar det istället. Sen åker vi vidare in hit. En petrol. Dra två kort. Mm. Då säljer jag den på 30. Jajamän. 30 där nu. Vad har du, hur många kort på handen har du? Ja, då har jag 5, men jag kan ju instatanka. Jajamän. Och du körde in i stan, så det var ju stopp där. Tror han kör sin... Yes, here at the bank. I think we've hit a motor stop. We need money right now. Det är så han pimpen jobbar. Massa afrikanska pojkar som drar jeepen fram där genom. I need no fuel. I will pay you handsomely. Bank of Switzerland. Min bil. Det är två fuel för det är unknown territory där ute. Yes, kör vi ut där. Jag kör dit och pekar fingret och väntar. Flyttade du av en driver också? Så ja. Ska du boxera den resten av biten nu då? Eller? Danne får övningsköra resten av biten. Jag kan inte hoppa vidare. Jo, du får köra vidare. Så långt som motorn. Du kan gå 5 steg. Om vi kollar på bilden här. Vem i rummet är det som inte har körkort? I will pay your hand to tow my car. Så det är tre petrol till. Och en mechanical. Då måste han vara nollad ju. Ja, han har ju ett kvar så han kan ju köra in i... Då kör jag en sån mechanic där va? Nej, den måste du spela med en mechanic. När du reparerar bilen så är det en reservdel. Jaha. Okej. Okay. Men du tog en mechanical damage där eller? Nej, jag ska göra det. Och sen kan du ju köra in. Och så kör vi in i stan. Kostar det en fuel till. En fuel till. Och du får ett kort. Och så får jag ett kort. Några kort här. Och sen levererar jag den. Ingen blåstad. Nej, men det funkar. Åh, snyggt! Då tar jag 30. Då får du loada din hjul om du vill, men... Ja, det gör väl där inget möte. Eller? Ditt nästa destination borde ju vara dit. Så det finns ju inga gula städer på vägen egentligen, men... Men där får man... Där går du ju i mål. Jo, men får den räkna sig? Nej, ta den. Du kan ju gå och ta den. Vad ska den inte ta den för? Det är lika bra att du tar den. Om du inte har någon plan att köra typ plocka upp det gröna paketet och köra det dit. Han kan få ett nytt färgkort och lämna den där på vägen. Det skulle han kunna få, ja. Men då måste han ju ändå... Ja. Jag tycker det är värt. Jag kommer... Planning. Nej, det gick ju kusligt bra för Måns, men han har ju tagit sig igenom det unknown och... Han hjälpte inte där nu, så är det. Han körde bara förbi. Lät han ligga. Har man ett körkort så har man inte. Nice. Får man skilja sig själv. Då ligger man där i däcket. Har man kört i sanddynen och rätt ner över de här... Havrera hela skiten, då får man ju skilja sig. Jag kraschade inte, jag skulle ta en pisspaus och så kom det några jävlar och snodde min motor. Alltså, jag trodde du körde upp i en sån här sanddyne och så bara... Det är de här vilda skiftnycklarna på savannen. Du vet, de som hoppar in i motorn. Ja, de ja. Ja. Och de ville sno mina... Ja, Pathfinding. Jag tar en drive
Och så åker jag den i båten då. 100 frank. 100 first spänn. Slösa. Så kostar det en petrol när du kör in där också. Det borde inte göra. Och så tar jag 2 kort. Det var 2 där, ja. Är det Madagaskar? Ja, den är det. Ja, ah, okej. Okay, frågan man har. Jag kan insta tanken har ju. Det kan sättas som en stopp. Ja, det är en stopp när du kör in i. Okej, vänta. Det vill säga, jag insta tankar. 3, 4, 5. Och du kan inte använda ett sånt kort för att undvika det startstoppet. Mm. Utan det är de stoppen på... Tankar. Det kan jag inte göra, nej. Den här jävla skiter jag i. Det är en mekanik, va? Det är en mekanik, ja. Mekanik team. Mm, precis. Mekanik team. Det kan ju din gubbe per automatik. Så att den behöver inte jag. Överflödig. Mm. Det var så. Den är. Det är väl dags att sno tillbaka de skiffrenklarna som några jäkla stal. Så jag tar upp min chassi 1 och sen så betalar jag... Nu är du ju i vildmarken också, så det kostar ju 40 per reservdel. Just. Får jag ta detta? Var det 50 eller? Mm. Ska vi öppna här då? De står ju där ute varje vecka. Mm. Vi har ju inte släppt in dem så far. De har mer och mer fansen. We want life! We want life! Och du fick reparerat upp dig. Yep. Han är back on track, Danne. Han... Och då använder jag min där till att ta 3 tiles. Han bygger den sista sträckan. Det är ju 1, 2, 3, va? Mm. Men det kan ju vara svindåliga tiles. Kom igen, Amos. Bygg en halvmeter här. Hur många tittar du på? 3. Det är hans skill. Dra 3. Jaha, det var hans skill. Han har ju en fiskgubbe. Ja. Det var den du sa, det bäst skill, ja. Nej, jag skulle säga... Eller jag vet inte, det är ju som... Din är ju bra. För du har ju alltid en mekan. Allt är ju bra och allt... Mm, jag slipper slåsa en gubbe på det, så det är rätt skönt. Egentligen är du en extra worker för dig. Mm. Sen, hans är väl jättebra, alltid konstant inkom, liksom. Mm. Det är inte helt fel. Hennes är ju bra, hans är ju bra. Det enda jag skulle säga, det är den vita, han som alltid har 50, bara på... Men hans strategi blir ju att försöka ta den, typ. För han kan ju då göra ett jättehopp, och har du då det andra så åker han ju gratis. Så att då kan han ju ta ett jättehopp gratis. Mm. För du fick ju typ downgrade, du fick ju sälja delar av din bil för att ha råd med färjan. Precis, jag kommer bara rullandes på mitt stopp. 2 hjul när direkt. Jag gör mål. Vad sa du att? Jag har inte mycket kvar bilen om jag gör mål sen. Jag har sålt allting. För varje chassipoint är det ju värt 1 point. Man ska inte bara komma först i mål alltså. Nej, det är ju först... Det är ju 1, 2, 3 får ju poäng. Sen för varje motor och chassipoäng så är ju dina sponsorer nöjda. Det får du ett victory point för. Och för 50 frank är värt ett victory point också. Jaha, fan. Kan jag få tillbaka mina pengar? Så att om man går i mål fort med en jättetrasig bil så skulle ju någon kunna... Mm. Det var det jag tänkte. Jag tänkte bara gå all in. Jag kommer bara rulla in precis. Ja, då har jag förlorat. Men det var roligt ändå. Den sista där du la, det är en village, så den är alltså valfri att stanna i. Väljer man att stanna där så reparerar de bilen en åt dig. Ja, tackar. Låt den ligga. Låt den ligga, sa jag. Så att den är bra. Det är en vanlig stoppskylt, så den är optional. Mås, 73 års spackar jag och gäller. Flytta tillbaka den. Ja, det var en. Det var yes. Jag kommer ta det. Driving action. Då ska vi se. Det är ju 2
Så det blir ju 5 fuel och en mechanic, 6 fuel och en mechanic för att komma dit, eller hur? Mm. Så då har jag ett kvar och en mechanic ska jag ta i skada någonstans. Jag vill ju inte sabba motorn nu på upploppet. Jaså? Och den staden var värd ett kort. Är du klar då? Ja. Jävlar fan. Vi kör väl idag då? Jävla gubbjävel. Ja. Ska du åka båten igen? Ja. Ja, då har lagt undan 50 riksdaler här. Slösa alla dina pengar på att inte köra igenom Afrika. Ja, jag försöker höra så. Han fick ju rätt paket där också. Så tar vi gärna... Jag levererar in den för 30. Ja. Och så tar vi en grön. Det var det jag ville avsluta spelet med det gröna paketet. Jaha, det var... min färg. Vad sa du? För varje 50 riksdaler så fick man... ett victory point. Och för varje sån är ett victory point, okej, då fick den vara. Men du gjorde din driving action där, du ska bara diskada dig ner, eller? Ja. Jag slänger den, jag tänker inte sälja av mer. Du kan ju uppgradera tillbaks nu. Ja, men jag vet eller, om du säljer av så är det ju 2 victory points. Släng om parts behöver jag inte heller. Mm. Det är med lite överklass på det. Han kraschade ut i ingen och du bara slänger delar. Ja, bara. Men jag är Mr. Mechanic så vi har överflöd av det. Ja. Så att det är inte min grej. Ja. Ja. Då så. Den är. Det var ju skit. Jag kommer ingenstans. Skulle du ha fulat först? Nej, det hade ju varit... Ja. Du kan ju köra tillbaks. Det är ju en petrol och ett kort i alla fall. Köra tillbaks. Den kan börja från början. Fan alltså. Ja, nej men det är fan alltså. Jag får väl fan göra det. Jag trodde man skulle liksom... Du får ju ett kort i alla fall. Man får andra hållet tänkte jag ju man skulle åka när man kör. Det eller... Måns? Jag snor ett kort. Mm. Jag kommer köra en fueling station. Och då hade jag en. 1, 2, 3, 4, 5, så jag har 6 i fjol. Så. 6 i fjol. 6 i fjol. Gotta have that sexy fuel in tank. Jag fjolar av mig helt också. Han hade en sån också. Oj, oj, oj. Han har ingen drivers kvar. Han kan ha på handen. Oof. Jag kör en repair action. Mm. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det är 120. Om du ska reparera allt. Så han är kom till mig och tar 70 bara. 100, 110, 100, okej. Okay. Det är alla mina pengar. Du kör en repair all eller? Ja. Mm. När man väl går in i mål, då kan man inte göra någonting mer. Man spelar klart sin runda. Säg att man kommer in i mål och man är halvskadad. Kan man köra mechanics action för att mechanic också... Nej, jag tror det stod it immediately när du ska dubbelkolla den bara. Mm. The end of the game is triggered as soon as a player enters the destination city. When this happens, the player immediately discards any resource cards they're holding, removes any remaining assistance from the dashboard, or passes. Yeah. Så du kör in så är det... Ja, yeah, det är definitivt. Mm. Så det får du göra på rutan innan om du vill... Ja, yeah, precis. Det var... Du reparade, ja. Mm. Ja, ja. Mm. Ja, ska du skratta med Tony där och du ska försöka förstöra mig, eller? Du vet inte. Ja. Jag har inte hört det, tänkte jag.
Han kan ju få någon riktig läskig tajl och gå. Nej, det är en annan kan dra tajl. Han behöver inte göra det egentligen. Det är lite jobbigt att han la den villagen som du kan få en gratis repair på precis innan mål också. Det är ju ett gratis victory point om man stannar där. Är det 3? Mm. Ingenting kan stoppa mig nu. Det tycker jag vad du vill, Måns. Att ha. Det var över innan det ens började. Men kunde man göra så, för då är det ju en rak sträck. Ja, det blir ju det även om den kurvar sig. Ja. Mm. Då var det jag. Jag kommer ta en drive action. Jag hjälpte dig nu. Det är en petrol. Då säger det en petrol till när jag kör in i stan. Som gör att jag får stopp, men det är 2 kort. Lika fort som jag fick det så spelar jag det. Jag tar min mechanic action. Jag har 3 parts. Gratis där. Laga upp min bil. Ja. Danne. Jag saboterar bort den där. Adjacent. Är det adjacent? Ja, så det är next to you. Passar jag? Du passar? Ja. Yes. Måns? Jag passar. Du passar? Mm. Jag väntar. Fast den där. Kan man lägga i tajna och ta bort den. Mm. Nästan till dig. Mm. Ja, nu tar jag så. Du var nöjd? Mm. Jag kommer försöka sabba Philips bil. Med? En sabotör. Aha, jag håller fler sådana där. Jag kanslar dem. Över till dig. Vad var det den gjorde? Det var byta sådana. Nej, det var att dra så att det är den skitsamma nu, om inte jag vill åka där. Ja, du har inga axelskor heller. Nej, jag är glad. Eller passar då. Du passar? Mm. Då är det bara jag kvar. Ja, jag förstör det. Så ingen tar den vägen i alla fall. Och sen, då har alla passat va? Mm. Då ska vi se, det var du som kom dit först va? Mm. Så då är du 1 och jag kom 2. Det är väl... Där är vi va? Ja. Man går inte tillbaks men... Jesus. Vissa gör den då. Så, och så vinner ledaren 20, det är Filip på 10 till andra platsen. Det skiftade sen på en omgång där. Saboteur.
Jerry can. Financer. Driver. Kartografer. Den vill vi ha nu. Money, money, money. Den börjar. Då ska vi se hur blev det. Filip blev ju first player nu. Nej, det är Dan ja, som är first player. Jo, men han är ju sist. Ja, just det. Så skulle det sett ut. Så det är ju Danne som drar första kortet och börjar turen. Tolven driver. Ja, ah, det är typiskt. Ja, det var ju längst i mål så det var ganska bra. Jag trodde han skulle börja slänga en skiftnycklar tillbaks på pot. Han tog Gary Cannon. Fan alltså. Ja, jag visste det. Jag vet vad han kommer göra med den alltså. Kan man slänga den på någon som redan är i mål? Kan man påverka? Nej. Mål är mål. Men fram innan. Han tog postalpaketet. Den var vågad. Jag behöver inte den, men jag behöver inte den andra heller. Så. Ja, du kan ju. Eller du får ju in paketet här, ja. Ja, så har du nu igen poängen när man går i mål. Ettan, tvåan, trean. Ettan får fem. Mm. Ska jag... 5-3-1. Ja, 5-3-1. Mm. Och sen Per chassi och... one additional point for each of engine and chassis. Each player also gains one point for each 50 francs. Åh, jävlar vad jag pengar tjänar nu då. Och där behöver man inte stanna, va? Nej, stannar du så får du deras hospitality. Mm. Och det finns fem olika byar som ger fem olika grejer. Men vi har bara fått en, tror jag. Så om man väljer att stanna där eller bara avsluta sin tur så får du en repair på chassit, eller va? Ja. Så någonstans mitt ute i Afrikas vildmark så hittar du en by som var mekaniker till franska bilar. Mm. Ja, där är det faktiskt en hel del av det. Just Volvo. Jag fick göra något sånt typ kul att Nordkorea hade ju köpt typ 10 000 740 eller något av Volvo någon gång på glada 80-90-talet. Ja. Mm. Som Volvo aldrig fick betalt för. Och allt UD kunde göra var typ en gång om året skicka ett vänligt brev. Bara PS på så ni kommer ihåg så är ni ju skyldiga oss några miljoner. Har alla placerat ut?
Alla klara? Mm. Danne börjar. Jag cashar in lite pengar. Jag kan tog 110. Kan inte tanka. Så då får jag 110. Mm. Måste vi sitta och vänta till den kommer med eller? Det kan ju ta flera timmar. Ah, egentligen så får vi med för hans chassipoäng. Det räknas ju. Vad måste alla komma hit innan det är över? Nej, jag tänkte väl det. Egentligen, eftersom du får ju dina poäng för hur hel din bil är när du kommer in och dina pengar. För den du tänker på för om den som är sist kan ju bara sitta och ta pengar typ 10 runder och sen köra in. Och då... För det, du måste väl vara så här typ när den första kommer in eller något sånt så är det över. För det är ju som sagt, annars kan ju den sista baset och baka in pengar hela tiden. Du måste ju veta vem som är andra och tredje också. Mm. Ja, men det är väl typ vem som är efter dem här. Det kan ju vara till... Ja. Tänker jag, för annars är det ju bara att den sista sitter och bara, jag tar pengar tills jag vet vad jag vinner och kör in, liksom. Det kan vara att efter tredje har gått in så har man 200 på sig, eller vad? Ja, för annars så känns det ju liksom... After paying cost for entering the city, all gauge levels and money should be frozen as they factor in victory condition. The remaining players may complete their planned actions, likewise discarding cards and tokens if entering the destination and keeping location. Jag instar tankar. En, två. Nej, du får en runda. Ja, det är en runda efter folk har börjat gå i mål. Ja. Så att... Det är det jag tänkte. Så att går någon i mål denna rundan så är det rundan ut. Mm. Ah, nej, men du menar annars... Ja, ah, men jag tar 20 turns och finansar. Ja, för annars så hade du ju liksom... Men det blir den, även om folk inte går i mål så får du ju din position. Ja, precis. Den. Så i tur, ja, precis. Som sin... Men som sagt, det triggar en game att gå i mål. Mm. Då tuffar jag. Ja. Och då kör jag där. Jag får stanna en fjol. Mm. Och så... Då är det ju stopp där om du inte har... Så kör jag den där, va? Du har en guide med dig så du behöver inte stanna. Nej. Tuffar vi vidare. Och så en mekanik också. Ja. Ja, just. På. Jag tar den. Nej. Bara när du spelar repair action så har du reservdelarna. Mm-hmm. Fast det kan du inte göra. Nej. Du måste ta en i damage. Eller någon av dem. På antingen motorn eller din hand. Chassi. Så nu kan du bara ha tre kort på handen. Mm. Och då tuffar jag vidare. Kostar man mig en till. Så nu är frågan. Nej, men jag var... Hur mycket värde man fick när man gick med först? Fem. Kan du säga... Eller? Du spelar som du vill. Ja, ja. Så en fjol kostade det att gå i mål. Jag tror det var det smarta valet, kan jag bara säga. Så då är dina makers och kort åt sidan. Jag kommer ta en driving action. Och då är det ju 3, 4, 5 fjol in i mål. Och en mekanik. Och jag har 5. Så det blir ju
3, 4, 5. Men jag kunde inte ha kört den mekanik där innan. Det är en action att reparera bilen. När du reparerar bilen så har du en reservdel till hans. Så tog jag ju en damage också. Ja, men det var det jag tänkte när jag passerade där. Men oh, fast då kör du ju. När du väljer att reparera din bil med en gubbe. Ja. Då har du en reservdel. För annars får man ju köpa reservdelar. Mm. Men du hade en kamrem. Mm. Filip. Det då. Alltså. 3. Och så är en mekanik. Så kör vi då. Och då kan jag ju stanna där och laga mig gratis då om jag skulle vilja. Det är ett chassi den lagar. Ja. Bara chassi, ja. Ja, för det var den symbolen där, ja. För att Danny kommer inte kunna komma förbi mig på något sätt. Så jag kan ta en drive action igen. Jag har ju en hel runda. Ja, det är den här rundan ut. Mm. Så du stannar där och tog en. Mm. Kanske jag kör förbi. Då har inga action. Så. Han kunde ju haft på handen. Mm. Till nu han kommer med fueling station, driving. Danne. Men då får han ta det poänget i så fall. Jag kan ju börja med en driving action. Det är 2. Hur gör vi nu? Ja. Du har ju din finance action på gubben. Det var ju det problemet var. Jag kunde ju inte för tanka. För det är ju enda chansen för dig att ta poäng nu. Det är ju att ha typ jämna 50-lappar. Men du har ju din gubbe skill där också. Ja, det är... Visst, jag tar 20 spänn. Det glömde jag. Jag kunde ju inte köpa fuel. Det hade inga pengar med början. Och du gick imorgon. Och du har inga actions kvar, eller? Nej. Ja, det enda är om du kan tjäna pengar. Jag behöver fuel. Det är det som är värt på 50 spänn, eller? Mm. Ska vi räkna upp då? Mm. Då får ju du... De... Vad den mätaren står på? 4. Och den andra? 3. Det är 7 plus 5 för att du gick i mål först. Mm. Då är det 12. Mm. Och 50 hade du jämnt, så det är 13. Då ska vi se, jag får ju 5 plus... Vad är tiebreaker förresten? Då får vi kolla. Den som går med först vinner. Jag kunde få 30 kronor till och jag hade väntat en runda. Om det är tiebreaker. Jag får kolla. 3. Och jag fick 3 för att gå i mål. Så det är 6 plus 5. Det är 11. Och jag har inte 50. Yes. 6. 10. 11 för mitt poäng där. Och sen har jag 110. Så är det 2 poäng till. Så jag har 13. 30 hade ju inte hjälpt dig upp. Ja, du tänkte ha mest pengar var tiebreakerna. Jag tänkte att antingen stanna jag tar 30 timmar, men det blir inte 150. Men om det är tiebreaker... Nej, för jag tänkte att jag skulle financeat mig och kommit upp till 50, men det hade ju tagit en tur till. Mm. Och Danne får ju för sina pengar och chassit där då. Ja, så då kommer jag så till 13. Är det lika mellan Danne och Filip då? Och mig, jag har 13. Då är det lika mellan allihopa? Jag skulle väl säga att... Hur mycket pengar har han? Det är 2 poäng. Och sen så har jag 11. Jag kan inte få vinna med det här. Jag har bara kommit halva liksom. Fan. Måste väl ändå vara den som kommer först med. Ja, det borde vara en tiebreaker faktiskt. Ja. Det kan jag hålla med om. Om vi kör som det är. Men om det skulle vara en tiebreaker... Jag tror tiebreakern är den, att den som folk har fuckat med mest... Jag skulle väl vilja säga att tiebreaken är han som kom i mål först. Ja. Det får det stå ingenting heller. Inte vad jag kunde se. Calculation of prestige points. All finishing players are awarded prestige points. Okej, du var inte finishing då. Nej. Aha, så jag får inte poäng alls. All finishing players are awarded prestige points as follows. The first player receives 5, second 3 and third place 1. Each player receives 1 additional point. For each of the engine and chassis.
Each player also gains 1 point for every 50 franc. Så det är en non tiebreaker. Ja, den gick ut hårt alltså, men bilen kraschade. Ja. Och så gick han tillbaka. Och så hade han inga pengar. Jag tror han lagat den, så hade han lagt i backen istället. Och så fram att han bara, nu fixar det. Så när han la i ettan så hade han kuggat om det, så det blev back istället. Ja, det hjälpte. Vad här känner jag det här, men tar jag början. Tjena grabbar, är ni här igen? Det var, racet var tillbaka. Jaha, först dit och sen tillbaka igen. Nej, mamma skulle hit och tillbaka. Mm. Det står ingen tiebreaker där. Det kan vi dela på det då. Det känner... Nej, jag tycker nog det. Om vi har 13 här alla tre alltså. Ja, för han får inte, han får inte, för han gick ju inte i mål. Så att han får inte räkna till sig. Nej, ingen, inget om någon, står det något i... Det står inte, det är han som har 30 kort på handen. Jag ska bara kolla här. Bla bla bla. Jag är instiga inte att göra det. Vi får ju, ska ta ett målfoto, vi kan visa detta här. Jag har tagit en målfoto. Det står inget om någon tiebreaker, så att ni får dela på den. Det är inte den som kommer med först. Det, jag skulle väl sagt att det borde vara någon sån att... Men sen är det ju turnorden kan ju göra att man blir fuckad på den också. För vad sa jag? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nej. Ja, är ni nöjda med en delad första plats, du och Måns? Ja, alliance. The good alliance. Det vände fort. Det vände ena fort på slutet, för Filip var ju gärna mycket innan slutet. Ja, grattis Filip. Mm. Tack, tack. Grattis själv. Ja, tack. Vad tyckte ni? Ja, det var kul. Ja.